Sydsvenskan TV står med Erling Nilsson, klubbchef i FC Rosengård. Rosengård har precis förlorat inte bara SM-guldet utan också en Europaplats för nästa år. Vad betyder den här dagen för fortsättningen och framtiden för Rosengård? Ja, Rosengård är en stark klubb, så det är klart att vi kommer säkert att hantera det här. Va? Men det är klart att vi måste sätta oss ner och fundera på vad som har inte gått bra i år. Och jag måste väl också börja analysera, är jag rätt person att leda klubben in i kanske en ny ära? Ett nytt sätt att jobba, nya spelare. Jag vet inte, jag måste ju också bli ifrågasatt. Det är ju ändå jag som är chef, för det är jag som bestämmer. Du är tuff mot dig själv där, men samtidigt så är det på planen inte riktigt har räckt till. Ni har varit ojämna hela säsongen. Så är det, va? Men vi gjorde en analys innan säsongen och vi gjorde en analys under sommaren. Och vi tittade på den budgeten vi har och hade. Och vi har olika uppfattningar som alltid, vilka spelare man ska ta in. Men man måste ju acceptera de pengarna man har i budgeten. Ja, jag har inget. Det är alltid svårt så här efter att få analysera. Men vi har en jätteviktig match kvar på torsdag. Och innan dess så gäller det bara att samla ihop sig. Och sen får vi brukar vara väldigt kritiska internt mot varandra. Sen får vi verkligen analysera vad har gått fel. Och vilka, och det gäller ju inte bara. Vi gör ett gott jobb allihopa. Va? Men ibland är fotboll så här. Jag tycker fortfarande vi ska vinna den här matchen med de chanserna vi har. Men även om vi hade vunnit det så tror jag att vi hade tittat på organisationen ändå. För att, ska vi hänga med idag så måste vi nog börja tänka om. Både i budgetmässigt men framförallt hur vi tittar på spelare och dylikt. Ja, du säger egentligen att det krävs ännu mer pengar för att hänga kvar där uppe. Och vad tänker du mer, alltså hur man måste satsa med spelarmässigt och så vidare? Ni har haft en tunn trupp i år. Ja, nej, men jag tror inte det handlar om några massa miljoner, utan jag menar att, och den diskussionen hade vi faktiskt innan Piteå-matchen, några stycken, att det handlar om att använda pengarna på rätt sätt och hitta de spelarna som är tillräckligt hungriga för att bygga vidare och för FC Rosengård tillbaka. Alltså jag, 3 år utan guld, ja, det känns inte bra, va? Men framförallt är det Champions League-platsen som man nästan har tagit för givet, va? Men så är det ibland. Det blir märkligt i hösten att inte vara med där. Ja. Om man tänker så här just runt laget, om jag ska säga någonting som med utvecklingen, så går de mot snabbare och snabbare spel. Det känns som att ni behöver få in mycket mer snabbhet i laget. Ja, men det är ju stora dilemma tycker jag i allsvenskan i fotboll, att det är för få spelare, och det är lätt att säga, va? Men vi tittar ju på mycket, mycket spelare, och det är inte så att det vimlar av den typen av spelare. Och vi hade diskussioner för 14 dagar sedan. Varför är det så få den typen av spelare som kommer fram i svensk fotboll? Är det utbildning? Är det att man prioriterar fel spelare tidig ålder? Är det träningsmässigt? Så att det är klart att vi verkligen har diskuterat det här och tittat på detta. Och det är klart att vi har varit ute och tittat på spelare i rätt prisklass. Den tiden är förbi då Marta ringer upp och vill komma till oss. Det ska bli bara klart för oss. Det låter lite grann som det finns ett vägskäl här. Antingen så får FC Rosengård bygga någonting på sikt och bygga från början. Eller så får man på något sätt, och då handlar det ju om att värva, att jobba sig kvar på toppen direkt. Eller komma tillbaka till toppen direkt. Jag tycker väl kanske inte att jag är rätt person att stå i framtiden. Den har jag väl nog snart bakom mig. Utan, nej, men jag tror att man måste sätta mål. Men det måste vara baserade på den budgeten och den ekonomi man har. Och det får vi väl titta på när vi nu är klara med. Är du beredd att ta utmaningen om de vill ha dig? Ja, det tycker jag är fel dag eller tid att svara på någonting där. Va? Jag tycker inte jag är rätt man att bygga en ny klubb eller en ny lag. Det finns många unga, duktiga människor i vår klubb som brinner för det, som kan göra det bättre. Tack så mycket, Erling Nilsson.